om en av kändisarnas favoritdesigners, Oscar de la Renta, som gick bort i veckan, 82 år gammal. Och han var aktiv in i det sista. Den sista visningen var i september i år i New York. Och som sagt, kändisarna, både Hollywoodstjärnor och amerikanska presidentfruar, älskade den här designen. Vem var han egentligen och vad han betytt för modevärlden? Det tänkte jag att vår modeexpert Emilia De Porrette skulle få berätta för oss. God morgon, Emilia. God morgon. Han var ju definitivt en fantastisk designer. Vad var det som gjorde honom så framgångsrik egentligen? Ja, men han har ju en väldigt intressant bakgrund. Han kom dels till Spanien som 18-åring. Han är uppvuxen och född i Dominikanska republiken. Och där blev han tränad av mästarnas mästare, nämligen Cristobal Balenciaga. Och sen så kände han att han hade verkligen hittat sitt gebit och då bar det av till Paris där han blev tränad hos Lanvin. Och sen till slut så hittade han till USA. Där kände han att han ville skapa mode för kvinnor. Och det gjorde han ju verkligen och startade sitt eget märke Oscar de la Renta 1965. Och jag tror att han på något sätt fångade det här feminina, oerhört klassiskt, eleganta. Han var ju tillsammans med Carolina Herrera och Bill Blass verkligen tongivande för 80-talets New York-look. Och det här fick ju såklart då framstående amerikanska kvinnor upp ögonen för väldigt snabbt. Och det är framförallt hans otroligt vackra galaklänningar som ju har liksom fått ett sånt otroligt genomslag. Han var ju mästare på att klä kvinnor kända som okända för röda mattan. Var det just det kvinnliga som var hans kännetecken? Ja, tidlöst. Alltså just för att han har varit tränad också både hos Balenciaga och hos Lanvin. Han kunde verkligen couture. Nu gjorde han inte couture själv utan han hade en otroligt hantverkskunnande, jobbade med de mest exklusiva och finaste materialen. Och i liksom en värld där modet snurrar väldigt, väldigt snabbt så kändes det ändå häftigt att han hållit kvar och fast vid den här liksom tidlösa, vackra stilen. Mm. Vi kan väl titta på några exempel, för jag sa ju innan att både Hollywood-kändisar och presidentfruar bar hans design. Här har vi Cameron Diaz först. Precis, här är ju Oscarsgalan 2010 och det var en fantastisk klänning som jag minns i alla fall. Jag tror många minns den. Och återigen, nu är det här inte haute couture, men man skulle faktiskt kunna tro att det är det. Så pass välgjort och exklusivt och unikt är det. Så han var ju så fantastisk på att göra kvinnor vackra. Han sa att jag kan inte göra vanliga kläder. Det kan man nästan förstå. Det tycker man ändå om att höra. Här har vi Sarah Jessica Parker, det här är ju en vacker klänning också. Det här är ju fantastiskt. Det var från Met-galan och det här var också tidigare i år. Det som är intressant är att han har ju varit sjuk i cancer sedan 2006 men ändå varit så produktiv. Mm. Släppt två kollektioner per år. Han gör ju parfymer, han gör inredning. Han har varit en väldigt aktiv man. Så att jag tror att det var en stor saknad faktiskt när han lämnade. Och här ser vi då George Clooney och hans nyblivna fru Amal som var hos precis. Så det här var ju verkligen en jättesnackig såklart. Och det här var också oerhört nyligen, bara i slutet av september, som han gjorde den här fantastiska brudklänningen i finaste spets. Lite inspirerad av prinsessan Madeleine, tycker jag. Väldigt vacker. Ja, väldigt fin. Också och såklart, presidentfruarna då? Det här var ju en av hans största fans. Hillary Clinton, hon sa ju att Oscar de la Renta gav henne en stil. Så han var väldigt bra för henne, tror jag. Från att man ser hennes stilresa så märker man att Oscar de la Renta kom in i hennes liv och styrde upp hennes look. Och det här är på hans första öppningsceremonibal som han bar den här fantastiska guldklänningen. Så att hon var en god vän med honom för hela livet. Även Oprah Winfrey bar hans design? Ja, absolut. Alltså det finns liksom ingen som inte har burit det. Från kungligheter till Hollywood-kändisar till framstående amerikanska kvinnor. Det är fantastiskt. Hur skulle du sammanfatta hans sista visning? För han var ju som sagt aktiv in i den sista visningen i september i New York. Ja, men det som är intressant att se är att han, som jag sa, där, han följde inte riktigt trender utan han höll fast vid sitt designspråk som var det här liksom feminina, klassiska, väldigt mycket färg, vilket är underbart, dekorerade plagg och så de här långa, vackra balklänningarna, stora kjolar, frasigt siden. Det var liksom hans signaturdetaljer. Och nu så är det då Peter Copping som tar över, som har varit på Stina Ricci som blir ny creative director för Oscar de la Renta. Jag tror att han kommer förvalta arvet väldigt, väldigt bra.
Hur kommer du att minnas Oscar de la Renta? Jag kommer ihåg alla de här fantastiska röda mattan-kreationerna. Och just det här som han sa själv, att liksom, en kvinna ska vara kvinna. Man ska gå på gatan som att man har tre män bakom sig. Liksom, jag brukar tänka på det ibland. Jag gör inte det så bra själv. Men han var verkligen en man som förstod kvinnor och gjorde kvinnor väldigt vackra. Det ska jag ta till mig och tänka på idag. Tack för att du kom hit, Emilia, den här morgonen. Tack.